Jag ska förenkla det här uttrycket så långt som möjligt. Och Här så ser jag att jag har en parentes multiplicerat med en annan parentes. Och parenteserna ser likadana ut förutom ett plustecken där och minustecken där. Då kan jag tänka konjugatregeln. Så det här kan jag skriva om. Vi skriver x parentes 7, plus x, 7 minus x plus x upphöjt till 3. Det här kan jag skriva med konjugatregeln med att skriva första x här. Det ändrar jag ingenting på. Men Däremot så är det första termen i kvadrat, alltså 49. 7 multiplicerat med 7 är 49. Och Sen är det minus andra termen i kvadrat, alltså minus x i kvadrat. Sedan plus x upphöjt till 3. Sedan multiplicerar jag in x i parentesen. Och Då får jag 49x minus x upphöjt till 3. Sen tar parentesen slut och sen har jag plus x upphöjt till 3. De här två går att förenkla bort. Minus x, i kvar, x upphöjt till 3 plus x upphöjt till 3, de tar ut varandra. Så kvar får jag 49 stycken x. Så svaret där ska stå 49 x där.